Informationsförvaltning 2021, dag 3. Välkomna. Idag är det alltså Riksarkivets dag i denna maratonkonferens på nätet. 3 dagar plus en dag på nätet. Och vi kommer att upprätthålla oss en hel del kring Riksarkivets frågor. Det är öppet att ställa frågor till alla föredragshållarna på nätet och så förmedlar vi dem här i studion vidare. Vi sänder direkt från Studio S19 i Stockholm. Vi kommer att ta pauser, möjlighet då att besöka utställarna på nätet. Och vi håller på fram till klockan 5 idag. Men vi börjar förstås med att Riksarkivarien Karin Åström Ikko är här för att inleda dagens konferens. Lite ledsen är jag ändå, Karin, att du inte har den här fina Riksarkivariekragen med dig. Välkommen hit. Tack, Erik. Hej och god morgon. Trevligt att vara här. Det är ju fantastiskt ändå att det går att genomföra såna här maratonkonferenser. Och vi hoppas för kanske, i alla fall jag, att vi i framtiden kanske kan ses lite mera in live. Jag är helt uppfylld av att jag har varit på en av mina allra första tjänsteresor och varit uppe i Härnösand. Ett för att jag har fått träffa min personal där, alltså Riksarkivets medarbetare, men för att vi faktiskt också har liksom kunnat kommunicera ut våra planer om att bygga nya arkivlokaler i Härnösand tillsammans med Skatteverket. Och jag har under 2 mycket intensiva dagar pratat naturligtvis med mina medarbetare, men också företrädare för Föreningsarkivet, Näringslivsarkivet, Kommunarkivet, landshövdingen, kommunen, regionen, Läsmuseet. Och det är så helt fantastiskt att få möta den otroliga engagemang för arkivfrågorna, men också för Riksarkivets närvaro i Härnösand. Och all den här möjligheten vi har nu för att bygga nya arkivlokaler in i framtiden. Och de här arkivlokalerna i Härnösand som vi vill nu nysatsa på, de handlar inte bara om att oj, Riksarkivet bygger ett nytt hus, utan det handlar faktiskt om hur, vart ska vi ta hanteringen av den statliga arkivinformationen in i framtiden. Att vi har bra smart förvaring som är hållbar både ur ett arkivperspektiv men också ur ett miljöperspektiv. Många kan ju ställa frågan och tänka sig, men hur kan Riksarkivet storsatsa på analoga arkiv? Vi är väl digitala? 2022 går vi snart in i. Ja, men vi vet att vi fortfarande lever i både ena foten i det digitala men också foten i det analoga. Och vi gjorde en uppskattning för ett par år sedan där vi kunde konstatera att någonstans mellan 50-60 hyllmil analoga handlingar ligger fortfarande ute i statsförvaltningen. Ja! Så att snart, vi hoppas och tror att vi kan fatta beslut under våren och då kanske vi kan börja flytta och kanske ha någon invigning. Då kanske vi är lite optimistiska, men någon gång 2025. Och då blir det en väldigt fin övergång till den här bilden. Vissa av er kanske redan kunde följa vår invigning som vi livestreamade också. Och den är också tillgänglig digitalt på vår YouTube-kanal. Här ser ni en bild på kulturministern. Och så ser jag ner mig där i bakgrunden och som Erik sa så hade jag den där magnifika kragen på mig som togs fram till Riksarkivets 400-årsjubileum av vår bevarande chef Johanna Friis Markevich. Så jag försöker alltid ta tillfället i akt att bära den och på den är det ju faktiskt tryckt kansliordningen från 1618 Riksens arkivum. Och på den här i invigningen så var jag ju lite kanske småkaxig och sa just det där om att vi Sverige faktiskt är bäst i världen på arkiv. Och det vill jag faktiskt vidmakthålla och säga att vi är det. För att vi har den här enorma långa traditionen. Och vi har också ett bra regelverk och faktiskt en fantastisk arkivlag som firar 30 år idag som kollega Mats Burell kommer att tala här efter mig om. Som också har en väldigt stor betydelse just för arkivhanteringen och informationsförsörjningen.
Det är inte nog med invigningen, utan jag ska faktiskt redan nästa vecka fortsätta i Göteborg och inviga lokaler där. För där samlokaliserar vi oss delvis med Institutet för språk och folkminnen, vilket är också väldigt bra att vi jobbar tillsammans, samverkar tillsammans med andra myndigheter och samnyttjar våra lokaler. Det är bra för oss själva, men det är också väldigt bra för de som ska använda arkivinformationen. Kulturministern, när hon stod på scenen och höll sitt invigningstal, så lyfte hon arkivutredningen. Arkivutredningen har ju liksom legat lite grann, kan man väl säga, i malpåse här nu under den här coronapandemin. Från Riksarkivets sida har vi då fortsatt att ha förra året frukostmöten och ha dialog kring de här frågorna som vi tycker är väldigt viktiga. För att även om frågorna inte tas om hand och om frågorna inte kommer i en proposition eller ett förslag, så får vi fortsätta hålla i de här väldigt viktiga frågorna. Och några som vi har prioriterat från Riksarkivet och som vi pratar om i olika, när vi pratar med våra uppdragsgivare och andra, det är hela den här finansieringsmodellen av överlämnande av arkiv till Riksarkivet. När vi läste remissvaren till arkivutredningen så kunde vi ju se att det finns en del kritik som riktas mot oss, att det är lite svårt att leverera. Vi jobbar också med de frågorna, hur det ska bli mer enklare. Men A och O i det hela är ju faktiskt att ha en smart finansieringsmodell. Alltså, hur ska vi i staten jobba på ett effektivt och smart sätt? Vi har ju våra inspel till arkivutredningen och lagt fram att vi tycker att det är att statliga myndigheter bygger jättestora centrala arkivdepåer, inte särskilt hållbart och inte ekonomiskt så smart, utan vi borde hitta, arkiven borde komma till oss mycket tidigare. Och det är ju framförallt också för att vi vet att när arkiven överlämnas till Riksarkivet så får de också, blir de mer öppna och tillgängliga. Och det är ju faktiskt någonting som gynnar medborgarna, att de kan ta del av handlingarna och får faktiskt en väldigt viktig del i vår demokrati, men också för forskning. En annan del som vi har lyft och liksom verkligen håller som en hela tiden pratar om, det är att utveckla vår nationella arkivdatabas. Den är väldigt viktig för Riksarkivets uppdrag att ha ett helhetsperspektiv och väldigt viktig för kanske främst kanske för mindre förenings- och, för, och företags- och folkrörelsearkiv. Att det blir liksom, man blir liksom synlig både liksom, nationellt men också internationellt. För den information som ligger i vår NAD går över också till Archival Portal Europe, som är ett gemensamt projekt för att lyfta arkivinformation i Europa. Och som NAD ser ut idag behöver naturligtvis utvecklas på många olika sätt. Det måste vara enklare att leverera. Och en dröm som jag har, det är väl att man i NAD en gång i framtiden skulle kunna få ett uppdrag där man också kan lagra data på ett mycket enklare sätt. Vi skulle ju behöva ett sådant uppdrag, en instruktionsförändring, för att biblioteken har ju sitt Libris och vi har vårt NAD, men vi har faktiskt ingen instruktion som säljer om att vi ska ha det. Och det här är någonting som alla som har svarat på remissvaren till arkivutredningen har sagt, att man vill ha ett NAD. Vi tycker ju också, det föreslår vi, att man också ska, alla ska liksom vara mer eller mindre i en situationstecken tvingade att registrera viss del av sin metadata i NAD, så man vet om att den finns. Och det är klart att vi vet att all information kan inte registreras. Det handlar liksom om sekretess och frågor på många olika sätt. Men vi tycker att det här är jätteviktigt. Den andra viktigaste delen, det är ju faktiskt varför vi överhuvudtaget finns. Det är ju långsäkrade, långsiktiga bevarandet. Och vi vet att den här frågan diskuteras ju i alla sektorer. De enskilda arkivinstitutionerna som jobbar med små resurser. Många har jobbat ju smart nu och börjat samverka kring olika frågor. Vi har också initiativ på kommunsidan, det börjar komma fler och fler initiativ till att samverka kring det långsiktiga bevarandet. Det som vi ibland också brukar kalla liksom e-arkivsfrågorna. Och de här frågorna är ju jätteviktiga och jag säger i nästan alla sammanhang jag har att det är den allra viktigaste, att säkra den långsiktiga bevarandet av den samhällsviktiga informationen. Och jag är faktiskt oroad över den, av att man inte har en långsiktighet i den frågan. Och jag är också, kan man säga, lite besviken över att den inte heller togs upp på ett mer och fördjupat sätt i arkivutredningen. För det är ju faktiskt A och O att se till att det finns några arkiv i framtiden att ta del av.
Men det är ju ändå positivt och glädjande att ministern lyfter frågan att arkiv, att man kommer nu börja jobba med arkivutredningen. Och jag har all respekt och all förståelse för att man har varit tvungen att omprioritera under coronapandemin. Det har vi alla behövt göra. PTS kom ju med sin coronarapport och de hade då ett uppdrag att kartlägga och analysera erfarenheter, behov och åtgärder för att leva och verka digitalt i spåren av covid-19. Och arkiven var inte ens omnämnda i den här coronarapporten, men vi såg det från Riksarkivets sida väldigt viktigt att lyfta den. Så vi gjorde ett särskilt skrivelse till infrastrukturdepartementet och bland annat lyfte det här som finns här på bilden, att öka digital tillgänglighet till arkiv och samhällsviktig information genom ökad digitalisering är jätteviktigt, men också att utveckla den nationella arkivdatabasen. Men också att lyfta den här betydelsen av arkiv som en strategisk resurs. För oftast när man pratar om digital ekonomi eller öppna data så handlar det väldigt mycket om här och nu data och arkiv. Man tänker inte om att vi har i Sverige en fantastisk outnyttjad resurs långt bak i tiden. Inte bara från staten utan från alla sektorer. Och det är därför vi faktiskt kan säga att vi är lite världsbäst. Men vi måste faktiskt bli mycket bättre att använda den här arkivmängden som vi har, som är faktiskt kan skapa massor med innovation och skapa förutsättningar för företagande om man verkligen nyttjar den här möjligheten som finns i våra arkiv. Häromdagen så kom ju återstartsutredningen. Och jag och några medarbetare träffade ju Linda Zachrisson som hade uppdraget från regeringen att hålla i den här utredningen. Och där lyfte vi ju fram arkivens betydelse i återstarten. Att det behövs resurser för digitalisering. Vi behöver också utveckling för att NAD igen, det är ju en del av digitaliseringen kan man säga. Men man behöver också resurser till arkivinstitutioner. Och här lyfter vi också fram att vi har i Sverige ett fantastiskt infrastruktur av förenings-, folkrörelse- och näringslivsarkiv som vi faktiskt behöver nyttja mycket bättre. Och den här liksom ekosystemet som finns av arkivinstitutioner behöver ju också få mer resurser för att kunna utveckla sig, för att också skapa förutsättningar för att man kan använda arkivens information. Och en del i det också för att öka den här möjligheten till att använda arkiven mer är ju faktiskt att man måste kunna digitisera och digitalisera på olika sätt. Och det är ju fantastiskt också och positivt att man föreslår 800 miljoner till digitalisering av kulturarvet. Nu får man ju bara hoppas att det också kommer fram pengar till det här förslaget. Så att man också avsätter resurser för det här. Och det handlar ju inte, tänker jag, bara digitalisera av det som ligger på enskilda arkivinstitutioner eller på arkivinstitutioner överhuvudtaget, utan det handlar ju också att verkligen tänka till kring vad finns det för del av alla myndigheter och det offentligas arkiv som borde digitaliseras. Vi behöver ju få massa stor liksom, infrastruktur av digitaliserat arkivmaterial som faktiskt kan användas både för forskning men också skapa smarta e-tjänster för medborgarna. Det finns ju enorma behov att göra här. Men vi ser ju också att vi har ju i Sverige då vi är rustade på så sätt att Riksarkivet har möjlighet till storskalig digitalisering i vår verksamhet uppe i Fränsta. Och det ligger ju i linje med det uppdrag vi har och här kan vi tillhandahålla tjänster för digitalisering av kulturarvsmaterial. Så bara det kommer pengar så står vi i startgroparna. En annan viktig utredning som kom här om veckan är ju pliktmaterialutredningen. Och den kan man ju tycka sig, varför bryr sig Riksarkivet om den? Jo, men den är ju jätteviktig för att stor del av det material som går in i plikten hamnar ju också på arkivet. Och här föreslår man ju att man tycker att man ska
man kommer hantera det här materialet på olika sätt. Jag har förframt det några gånger att man kanske borde ticka lite mer statligt effektivt och se, ska man ha dubbelbevarande eller inte. Men här har man ju valt att jo, men det är bra med ett dubbelbevarande, både ett arkivexemplar men också ett som går in i plikten. Det som vi har fokuserat på i remissvaret, och det här remissvaret ligger ute på vår webbsida så man kan läsa det i sin helhet, det är ju faktiskt att formatfrågan är ju mycket central. Och vi tycker att man i den här utredningen tar kanske lite lättvindigt på den här formatfrågan. För vi som jobbar med arkivfrågor vet ju att formatfrågan är A och O. Och man kan inte ge en bukett och säga välj vilket format ni vill. Då kommer man att få otroliga problem i framtiden. Och det här kommer vara extremt kostnadsdrivande. Så det här lyfter vi fram och vi fördjupar också det här i vårt remissvar. Men vi lyfter också frågan om att det är viktigt att Kungliga biblioteket och vi samarbetar kring de här. Där vi får liksom kanske lite samsyn kring formatfrågan. Och jag vet att mina kollegor här på eftermiddagen kommer också att kommentera den här jätteremissen som har gått ut just kring formatfrågan. För det här är ju faktiskt A och O. Vi som jobbar i arkivsektorn vet ju att den digitala informationen är skör på så sätt att man måste redan från början ha bestämt sig vad man ska göra med informationen och bestämt format och hur man långsiktigt kan lagra den. Eller faktiskt också säga att men den här informationen faktiskt inte långsiktigt tar kvar. Men man måste bestämma sig. Och så vill jag avsluta det här. Ni som lyssnade på mig tidigare förra året så sa vi lite som så här att i arkivutredningen som kom så satte man inte någon framtidsbild. Man sa inte liksom vad man ville vara någonstans. Och det vi då försökte göra var att vad vill vi då som Riksarkiv som har ska ha ett helhetsperspektiv? Vad vill vi vara någonstans? Jo, vi tycker att det här är några punkter som vi ser framåt. Ja, men det här vill vi vara 2030. Att alla faktiskt förstår informationen och arkivens värde. Det är liksom helt avgörande. Och att man är enig om vad som är samhällsviktig information som vi har lanserat. Alltså vad är viktig information som faktiskt vi behöver i för att hålla upp välfärdsstaten? Att faktiskt medborgarna kan lita på informationen. Det är jätteviktigt när man pratar om det här kontraktet, samhällskontraktet. Och allt det här ligger ju också i enlighet med Agenda 2030. Arkivnat har vi lyft, att det här att information hanteras rätt från början, att vi har en smart gemensam lösning, kanske någon form av ett ramverk för digitalt bevarande på plats, att regelverk och standarder harmoniserar, att vi också kan ta all den här informationen vi har och skapa ett ökat värde genom att man kan länka ihop den till smarta tjänster, men också att AI och andra teknisk utveckling ger helt andra och nya forskningsmöjligheter för att faktiskt alstra ny kunskap ur stora mängder av digital information. Och där tänkte jag stanna. Jag vet inte, Erik, om det finns några frågor som har kommit in eller om du har någon fråga till mig. Ja, det är öppet för alla att ställa frågor. I väntan på det har jag några frågor och reflektioner. Du sa att vi är världsbäst på arkiv. Mm. Och det är vi kanske vad det gäller regelverk och analoga arkiv, men samtidigt är det ju en lite dyster bild som finns kring digitaliseringen eller att vi i själva verket kanske spelar i en internationell gärdsgårdsliga vad det gäller digital tillgång till kultur och kunskapsarv som jag också skulle vilja använda som ord. Mm. Hur illa är läget? Alltså, det beror lite grann på vad man jämför sig med, men jag jämför mig och brukar liksom lyfta in det här när man pratar med politiken. Mm. Då är det ju alltid bra att jämföra sig med andra och framförallt de nordiska kollegorna, för man vill inte vara sämst i klassen i den, liksom bland kusinerna i Norden. Och där kan vi ju se att man har kommit längre, man har ju haft en helt annan, liksom mer framåtdriven arkiv i de andra länderna. Mm. Och en helt annan framåtdriven arkivutredning som presenterades i Norge, som nu ligger i ett ny arkivlag som är ute på hörning. Och där också har satsats mycket mer pengar på att digitalisera och en gemensam plattform för all, oavsett sektor. Mm. Och det lyfter vi ju fram i dialogen och säger där behöver man göra satsningar. Och det är precis som du säger, Erik, vi är världsbäst, det måste vi ändå säga, för att vi har de allra bästa förutsättningarna. Mm. Men om vi inte nu tar tag i dem, då kommer vi tappa allting.
Och då kommer också stora delar av den digitala informationen som produceras inte att finnas kvar i framtiden. Mm. Och det känner jag som oroande. Men nu kom återstartsutredningen. 800 miljoner, massiv digitalisering. Ni har lyft fram det här när jag ledde biblioteksutredningen för 3 år sedan nu. Så sa vi massiv digitalisering. Mm. Vi kom till fram till ungefär samma summa där, 1 miljard. Det högg vi till med på 10 år. Och så står vi där och stampar. Varför händer ingenting? Ja, det är en jättebra fråga. Och skulle jag veta det, då skulle det ju inte vara så, tänker jag. För då skulle vi ju hittat en lösning. För jag tänker, de här 8 miljonerna som presenteras, det är ju bara i de här kulturarvsinstitutionernas behov av att digitalisera. Jag ser också all den information som många sitter här och jobbar på statliga myndigheter vet att de har hyllmil efter hyllmil efter hyllmil analoga handlingar som borde digitaliseras för en framtida leverans i Riksarkivet. Och de stegen har våra nordiska länder tagit. Och där ligger vi också på efterkälken. Och det tog man inte heller upp i arkivutredningen. Så att den frågan måste vi ju lösa ut. Hur ska vi ha det? Och då måste man ta liksom ett helhetsgrepp över hela den här frågan. En av programpunkterna under de här dagarna har varit skriet från arkivet. När jag hör dig och när jag liksom hör de här 3 dagarna känner jag att det är nog dags att börja skrika väldigt högt. Mm. Det är kanske svårt för dig som myndighetschef att skrika så högt som man borde, men vi är kanske andra som borde göra det, för att det här är tråkigt. Mm. Jo, men jag skulle ändå säga att jag ser ljus i tunneln. På så sätt som jag sa inledde med, så var vi ju faktiskt i Härnösand och pratade, och där har man verkligen förstått behovet. Och så förstår de här lite, inte bara är glada över att vi bygger ett hus, utan förstår det här runt omkring. I det här samverkan vi har med Digisam, de här regeringsuppdragen i utbytesformat, så sitter vi ett gäng generaldirektörer och pratar. Och då känner jag att mina kollegor har börjat förstå de här frågorna också. Och då får vi draghjälp från dem. Och sen hade vi här om veckan ett jättebra samtal med Sveriges kommuner och regioner och Staffan Isling där, som också säger så här, men vi har ju faktiskt gemensamma intressen. Och jag tänker, när vi börjar formera oss allihopa tillsammans, då tror jag faktiskt att vi kan skapa bättre förutsättningar. Så att även politiken i alla politikområden förstår det här. För det här handlar inte, det här är inte en kulturfråga. Det här är ju faktiskt en jätteviktig samhällsfråga. Ja, om Sverige ska vara världsbäst på digitalisering, så kanske vi skulle börja fundera på att ta oss ut från gärdsgårdslinjer. Jag tycker att frågan är egentligen fel att säga att vi ska vara världsbäst på digitalisering. Det är ju regeringens... Jag vet, men jag tänker, vad vill vi vara världsbäst? Vi vill väl ändå vara världsbäst för att tillvara på den kunskap som produceras och använda den i ett smart ekosystem för allas bästa. Vi hade en föreläsare här från EU-kommissionen, och han introducerade ett begrepp som var preservation debt, alltså att en bevarande skuld. Om vi inte ser till att sköta det här nu, då kommer det att bli så in i bängen mycket dyrare sen. Mm. Vad tror du om det begreppet för att närma sig frågan? Alltså, vi får en bevarande skuld. Ja, men jag tror att det är ganska smart. Jag tror att man måste fundera på, och jag tror att vi också från arkivsektorn, och det kämpar vi ju med, att hur pratar vi om de här frågorna så att de blir liksom begripliga? Ta exempel så att man kan förstå och inte prata om dem liksom lite så här allmänt. Så att jag tror att det kan vara ett jättebra begrepp. Och jag har ju pratat nu när det gäller återstartsutredningen om arkivskulden. Mm. Och då handlar det mest om att under lång tid har medborgare inte haft möjlighet att använda arkiven. Det är ju också en skuld i det. Arkivutredningen kom ju för ett tag sedan, och det har inte hänt någonting. Vilka konsekvenser får det för er och andra inom sektorn att arkivutredningen ännu inte har blivit proposition? Alltså, problemet är, jag kan tycka att det finns lite olika dimensioner. Det finns ju så oerhört mycket frågor som man behöver ta tag i. Det finns finansieringsmodeller, det är uppdrag till Riksarkivet, det är stöttning till resurser till hela sektorn. Det är en ny arkivlag framförallt som liksom är moderniserad. Och på något sätt så kan man ju säga så här, att ju längre tiden går innan den kommer, så händer det ju saker på vägen. Att man tar inte hand om de arkiv som man vill göra. Och som jag sa här också, så den här digitala informationen är ju sårbar. Gör man inte rätt från början, så går det aldrig att återskapa. Och jag tror att alla som jobbar på ett regionarkiv vet vilket elände det är med alla patientjournalsystem som har kostat regionerna och skattebetalarna enorma kostnader för att kunna göra rätt sen. Och
vi vet att när vi sitter med perma bakom ryggen, då kan man leta upp dem i någon källare någonstans och så damma av dem och fixa till dem. Om det inte blir översvämningar. Om det inte blir översvämningar eller med mögelattacker eller något sånt där. Men den digitala informationen, den är borta för evigt. Så hur optimistisk är du ändå om framtiden, Karin? Jo, men jag ser en rörelse av de här exemplen som jag nämnde, där att vi börjar ändå få ett idogt arbete, att vi börjar ändå börja få genomslag med de här frågorna, så att andra börjar förstå den här allra viktigaste punkten här i framtidsbilden. Samhället förstår informationen och arkivens värde. Mm. Det är det allra viktigaste. Och det handlar om ytterst om demokratins funktionssätt. Precis. Stort tack. Riksarkivarien. Tack snälla Erik. Vi tar en kort paus och så fortsätter vi med att tala om arkivlagen.